segern på den här stadsloppet. Här kommer han, han sträcker upp handen. Han gör en pekfinger upp. Han hejar på er allihopa. Mats Nilsson kommer att gå över mållinjen där. Och nu så ska vi ses vid prispallen där borta, Mats. Vi ska ses vid pris. Och här ska det få göra felas.